Hallå, hallå! Lekerius här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Online på Lekani. Och idag har vi med oss Lady Desilie, eller LDN i förkortning. Ja, i förra avsnittet så var vi vid din stad, Darkrun. Men det var ett tag sedan. Så tanken är väl typ att catch upp lite på vad som har hänt i närområdet sedan dess. Ja, det har hänt ganska mycket. Vi har en till var utökat staden med ett nytt distrikt. Och LD-torna, hjärtat av LDN är klar också. Hoppa inte ner. Det där är LDN-vatten. Snarare så att i lårmässigt så hoppar man ner där. Tänk dig om du har sett Hercules. Du vet det här gröna vattnet som man kan hoppa ner i för att rädda. Det är kärlar och sånt. Alltså det är typ, hoppar man ner där. Just det. Det finns ju inte lila vatten i Minecraft så det här är... Man får improvisera. Men var tänker du att vi drar nu då? Eller liksom... Varför inte ta och visa gruvdistriktet innan vi tar när vi ändå är framme vid denna hub? Jo, men visst. Det här har jag inte ens sett. Jag har ju inte varit så aktiv på servern senaste månaden typ. Jag har bara sett lite på kartan. Så vi har tre byggnader i det området just nu. Vi har högkvarteret. Och vi har mining guild. Ja. Och sen en barack eller vars vakter det kan bo. Okej. Och det är Simon som har byggt där. För vi ska ju... Det här är typ LDN slumområde. Alltså det är typ gruvarbete jag tänkte på medeltiden. De hade inte så mycket rättigheter. Just det. Ja. Finns det en gruva här också? Det finns en gruva här. Hittar du mig? Jo då. Här är min ingång. Det är egentligen mer en temporär grej för att kunna ta sig ner till botten enklare. Ja. Ifall du dör så, du har inte exakt att lighta på när man har dött. Man vill ju ta sig ner snabbt. Okej, just det. Fan vad djupt Minecraft är nu. Jag tror vi var nere. Jag använder ett... Kör att man ligger ner och minar du? Jo. Okej. Det är ganska långt så... Ja, jag behövde massa redstone. Ja, det är nyligen jag har fått det. Jag och Axel har fått igång redstone-farmen. Vilken redstone-farm är det? Den är faktiskt i gruvdistriktet. Så vi kan flyga rakt upp i hålet här. Oh damn, det kan vi faktiskt. Wow, vad bekvämt. Vi hade ganska kul med TNT ett tag. Han kommer ju dock behöva bygga ett skal till den. Ja, passar inte riktigt in i gruvdistriktet kanske. Nej. Det var ett buildquest han hade att bygga en redstone farm. Okej. Funkar det här effektivt? Eller så här, det är ju ingen perimeter runt den. Den funkar. Alltså jag stod AFK typ en timme och jag hade flera stäkar med redstone block. Damn. Okej, nice. Vi kan gå in snabbt in i högkvarteret. Jag älskar Titanic, kanske du märker med den här. Jag har inte sett Titanic, men visst. Det här är typ The Grand Staircase. Okej. Det är ju tekniskt sett för LD-torna den här är byggd. För det åt material, bokstavligen. jag funderar, det måste vara... Den byggnad på Lekani som tagit mest material av alla, alltså. Ja. Nu tänkte jag att vi går in till... Tar fram till LD-tonerna. Ja. Det är som möjligt att... att muren i viltmarken har tagit mer material. Men det är också inte liksom en byggnad. Det är ju mer... ett bygge. Det här är så jävla fint också. Och jävlar, det har gått åt koppar för det här. Jo. Hade det varit riktigt bökigt att bygga innan Trial Chambers? Gud vad mysigt, det gick en minecart förbi. Så nu är vi snart baka i main-kryptan. Det gör den här.
Så går man igenom här så kommer man ju till Dark Rune, kan jag säga. Ja, och eller så går man här så kommer man fram till Knögarkvarteret. Ah, okej. Okay. I see. Men, Torden? Är hitåt. Kanske ser också att det är lite mera finare material. Och den har ju också en egen hub. Ja. Yeah. Tanken är att man går där nere, ja. Jo. För det var så jag tog den här selektorn ifrån var ju byggd den på en annan server. Den stängdes ner och då är ju den här under tornet. Den här gången. Just det. Och det är så vi tänker oss lore-mässigt nu, att vi är under i kryptan som fortfarande är i Overworld, liksom. Jo. Ja, nu är vi framme. Ja. Hjärtat av LDN, alltså Ladies of the Nations, är det här hjärtat? Ja. Skulle det bli krig, alltså folket skulle låta Darkroom falla, men den här får inte falla. Right. Tänk dig som Clash of Clans, om ditt Town Hall faller så har du ju förlorat. Ja, men exakt. Så man kan säga att faller tornerna så, ja, för det första försvinner altaret och det strid tappar kontrollen över området. Vill du ha lite stats? Ja, gärna. Tornet. Ja, jättenyfiken. Statsen för tornet, den är 253 blocks hög. Antal block, 184 000 mer, för jag har byggt in fler rum. Ja. Den sista teoritningen. Antal våningar, 15. Bara två av dem är källarvåningar. Så ja, vi kommer komma alltså in. Det är ungefär dubbelt så många block som Karlatornet då. Om det är lite drygt 180 000. Ja, och nu kommer vi in i våning 1 som är The Grand Lobby. Och du ser också att den har ganska många utgångar och ingångar och det. Ja, just det. Kommer vi börja med att besöka rummen här. Det här är ju bibliotek vars jag kommer lägga upp massa enchantböcker. Så förhoppningsvis kommer folk respektera att inte vara och sno dem. Okej, okay. Ja. Ska bara sno en bok här. Mending, okej. Okay. Ja, det är tydligt. Jag har till och med skrivit upp så att man vet var satten ligger. Ah, okej. Okay. Rummet mitt emot är matsal. Så jag tänkte att balsal och matsal får vara på entrévåningen. Ja. Här kommer vi in i... Du kanske är direkt att arkitekturen vart som... Ja, men det här är mysigt. De här nya blocken, jag gillar tuff stenarna alltså. Jo. Här kommer vi in till... Här kommer det vara mycket främst folk som kommer röra sig. Och här får vi in materialet också. I see. Åh. Oh. Wow. Allej! Så vi som källar här... hoppas du inte är lite rädd för blodsplätt och... Om du läser på skylten här till exempel. Okej, okay. I see. Det är ju tekniskt lite vampyr och sånt som bor här. Det är ju fortfarande den typen av byggnad. Mm. Så den här kommer ju connectas med flera våningar. Det kommer vara som en main staircase för hela tjänstefolksavdelningen och vakterna. Så tornet består av tre, om vi säger tre distinkta arkitekturiska delar. Du har... Huvuddelen, som är det vi befinner oss i nu, typ allt det fina. Sen har du militära strukturen och tjänstefolksavdelningen. Här kommer vi in till ett av mina favoritrum. Okej. Okay. Jag använde olika eldar för att få en dödskalle. Oh, ja okej. Okay. Ja, det där är genius alltså. Då är vi inne i
lobbyn igen. Och hit upp måste ju få, ska man komma upp till den här delen av tornet, då måste man joina den dyraste ranken. Som är? Präst och prästinna. I see, ja, ja. Och var beredd på att nu är vi inne i det runda rummet som jag kallar det. Ja. Den är 1, 2, 3, 4, 5 våningar hög. Här kommer man också till barackerna. Okej, okay, coola våningssängar. Jo. Och här inne har vi typ det mässhål. Vad man nu kallar soldaternas main room. Var soldaterna äter middagar och umgås och sånt. Så det är typ det här är det rummet. Det som är så roligt med de här rummen. Alltså man kan inte tänka att man är inne i tonerna. När man kollar på hur de ser ut. Nej, men visst. Skulle man typ ta en bild på det här skulle folk tro att det är typ något slott eller någonting. Ja. Här kan du se ner till. Ja. Ja, nu är snart uppe. Halvvägs. Runda rummet har ju mycket gemensamt med döpta fortet, om jag får säga så själv. Om nu kan du typ titta ner så ser du högt upp vi är nu. Ja, ja. Så nu kommer vi upp till den övre tornet. Och nu är vi uppe i lobby nummer 3. Okej. Okay. Det här var en ganska cool struktur. Jo, det är kraftkällan till tornet. Oh, okej. Okay. I see. Så här finns det ju 3 olika rum man kan gå in i. Här går man ner till avrättningsrummet. Mm-hmm. Då lägger man personen här och så... Jopp! Right. Ja, ingen giljotin eller så, utan det var brutalt yxa. Boom. Jajamän. Offer allt det. Folk som har gjort brott, väldigt grova brott, kan hamna där. Och jag var lite... Takna, men... Ah, okej, okay. Ja. Det är sådana detaljer man knappt märker om man inte kollar noga, liksom. Herregud. Här kommer vi till tronsalen. Det är också ett... Om vi bortser från första lobbyn och runda rummet så är det här det tredje största rummet. Ja. Riktigt fet. Och jag antar att tanken är att detta ska vara typ ben. Så det ser ut som om man är i en jävla bröstkorg typ eller något sådär. Jo, det är det som är tanken. I det här tornet, alla block som är byggt med en stone ska föreställa benblock. Så ja. Hela typ mycket av första lobbyn har det också. Och du ser stålen fortsätter. Den fortsätter genom hela tornet. Alltså från över lobbyn så fortsätter den hela vägen upp. Och nu är vi uppe i högsta lobbyn. Ja. Som leder till... Det går sådana, ja. Oh. Jag var inte riktigt med på... Jag trodde vi var i ett av sidotornen. Nej, tornen består... Det är 3 torn och sen mitten, krontornet. Ja. Yeah. Så man kan säga... Uppe i precis molnskiktet här i mina shaders. Det ser ganska coolt ut. Ja. Och här inne är ju privata kammaren. Också ganska orörd. Jag har typ byggt en ändrat lite block bara som det här. Fanns right, ju inte då. Right. Vissa... En sån här jävla glasgrej också. Det är ganska lustigt. Ja, det är med en lightare plattform. Och nu ser man... Med mina tjejer ser man skuggan av tornet här. Det ser askot ut. Bara sträcker sig ända ut i horisonten. Jo. Tornet skulle kunna vara en jättestor så här solur. Och så har man siffror runt omkring. Vem vet, jag kanske får för kanske gör det. Men det gav mig faktiskt en idé.
Nu behöver vi komma upp typ hur det gamla tornet såg ut. Det är typ rester från det också. Det är spiran. Så det här är det högsta man kan komma till fots. Sen har du spiran av tornet. Ja, just det. Det är sånt här då. Använt redstone också. Ja, det var inte lite redstone. Det här tornet åt redstone som det här lägger till. Vi kan ta flyga upp så får du se hur toppen ser ut. Ja, just det. Så det här är orsaken varför tornens sigill eller vapensköld också ser ut som den gör. Det ska representera. Ja. Så, nu har vi Distant Horizons och så kan man se bort till Darkrun. Och ja, man får ett litet perspektiv för hur stort detta är liksom. Darkrun liksom ser pyttelitet ut. Ja, hon har ganska bra uppsikt till folket. Ja. Men ska vi flyga bort till Darkrun också då, tänker du? Ja, du tänker flyga eller ska vi ta kryptan? Vad tycker du? Vi skulle kunna flyga. Ja, det är väl inte så långt därifrån.